Hej allesammans, jag heter Tore och det här är min talcoach Hannes. Så om jag blir tyst kommer jag slänga över mycket till honom. Världen är full av alldagliga platser som den här. Det ser inte så kul ut. Men på de här alldagliga platserna så har det skett fantastiska saker. Till exempel parkour. Sådär. Men den där har ju skett där och då och aldrig mer. Men då har jag byggt en tjänst då för att man ska kunna återuppleva de här grejerna. Och den tjänsten heter You Parkour. Jag ska köra nästa bild. Och rent praktiskt går det till så att man laddar upp sin film då. Sin parkourfilm. Och den tids- och geotaggas på en karta. Och sen kan man med en telefon då se. Här befinner jag mig. Vad har skett på den här platsen? Så om ni är nyfikna så kan ni gå in och kolla vad som skedde på Yasuragi i natt klockan 4. Och det är youparkour.mobi. Tack för mig.